Min son ska ha en tjej som är naturlig. Tack. Alltså det ska inte vara någon sån färgad tjej, utan europeiskt ursprung. Jag vill gärna att min son ska träffa syrianska tjej. För mer vi förstår varandra och hon kan gärna ha stora brösten. Mamma, sluta mamma. Alltså, man vill inte att han ska ha någon sån hoteltoet. Nej, vill Timma och sånt, då får mammas pojkar gå ner till kiosken och köpa djungelevrål istället. Hon ska vara oskuld och att hon inte träffar annan killar till min Bobby som fick så stor näsa och liten snopp. Sluta mamma, min näsa! Onödigt. Det är 4:e vasen idag. Får jag en ny vas då? Jag är chockad. Vad är det här för bilder? Har du dansat för män? Utan trossan, utan behåll. Är du oskuld? Skulle inte tro det. Hur många män har du legat med? Kanske 5. Alltså, om du menar samtidigt. Det värsta är att jag gick och badade med min son den dagen och glömde att jag hade den här jävla tatueringen. Ja, skitsamma.